med korsning Arkivgatan-Brunnsgatan, jag kallar det här för del 2. Och nästa foto som jag ska visa här, den är tagen av en annan fotograf, A.W. Rahm heter han. Och den är tagen cirka 1904. Och den här är en av mina allra favoritbilder. Titta på den här bilden. Och det är Arkivgatan här. Och det är Port Arthur. Men innan vi går vidare ska jag göra som tv-programmet Antikrunden. Och ska ha ett par sekunder med A.W. Rahm. Och det är hans fru. Och han hade, hans första fru dog 1908. Han gifte om sig ett år senare. Så jag vet inte om det är den första eller den andra. Men Rahm, han var aktiv som fotograf både i Lund och Malmö. Och han, jag tror han kände, han kom in i societeten i Malmö mer så än Lund. Men den här bilden i tagen av han, August Wilhelm Rahm tror jag han heter. Och det här är inte lätt att se att den är Arkivgatan, men det ser man att det är Port Arthur. Och det innebär att här uppe någonstans bakom Port Arthur här, det är spiken. Och det är det så. Men titta här, jag har aldrig sett en sån bild med regnvattensdike kvar. Den här är cirka 1904. Varför det? Jo, Port Arthur var byggt 1904 och det finns lite material som ligger där som kanske innebär att det är precis när den är färdig. Men man kan klicka in, titta det är samma bild, man bara klickar in. Det här är en glad kvinna och det här diket, en sån barn skulle jag inte släppa ut om det är fylld med regnvatten här ute. Men jag tycker det här är så fascinerande när man ser det här hemmagjorda saker och ting. Och där, titta, det är ytterligare en glad tant, kvinna, säkta. Och den här lite hemmagjorda grejer och den här, jag vet inte vad det är för byggnad här. 1904 tydligen inget tigelhus. Men där är ett tigelhus. Och där är, det är Brunnsgatan där, Arkivgatan som går ner här. Men, tja, runt om hörnet här ska träffpunkten byggas. Cirka 1904. Och jag tycker det är en fascinerande bild. Oj, nu hoppar vi. Vad händer nu? 1937 är den här tagen. Nu, Per Berge, han skulle ha dött 1936. Men det påstås någonstans, tror jag, att den här bilden är från Per Berge. Så antingen i datumet fel edit så det är Per Berges efterträdare. Och varför just det här? Jo, det här är Arkivgatan och det där är Brunnsgatan. Och det här hörnet precis utanför bilden, där ligger Port Arthur. Och just det här där de har rivit. Jag lyckas hitta en annan bild där tre män håller på med rivningsarbetet där. Så jag tror att det var ganska mycket som revs 1937 var det där. Det här huset är byggt 1936. Men det som jag ska visa, vi börjar här med Port Arthur och där är Port Arthur. Och det där huset, det är där. Det där huset med gavel, det är den. Och det där huset är den. Och det är Arkivgatan. Men här, jag tycker, och det är samma rad här. Det där huset är den. Det där huset med gavel är den. Och det där huset mot hörnet är den. Och där har de precis rivit. Men här ser Arkivgatan, det ser ut som en helt horisontellt, helt plan. Och där ser det ut som en backa, men det är mer så här. Ganska fascinerande hur mycket det förändrades. Och här är en foto från 2019. Och det säger jag, det här huset är byggt 1936. Och det är, titta på balkongen, en, två, tre balkong.
en, två, tre balkong. Det är det här huset. Och det byggdes 1936. Och sen revs de här senare. Och den, de alltihop revs senare. Och därifrån till hörnet, det är därifrån till hörnet här. Stora förändringar. Och sen den sista, för att jämföra alla tre. Det där huset var det där huset som är nu det här huset. Och sen de två, det är de plus de två ersatts till sammanlagt det där. Och det här är arkivgatan nummer 20. Och du ska se, den här heter 18 då. Men gatuadresserna på huset ändrades hela tiden. Det här huset nu idag är 18 A och B. Det är nummer 20 och det här är 16, förmodligen A och B där. Och sen, det var ett hus till på Brunnsgatan som jag ville visa. Gamla fattighuset. Tidligen fanns det många eller flera fattighus i Lund, men jag har ingen koll på dem. Men det är den här Per Berge-bild som jag visade från början. Och nu tar jag och klickar in. Nej, det gör jag inte. Här säger jag klicka in. Och de här Per Berge-bilder, de är så fascinerande så att man kan bara förstora upp och förstora upp. Det känns som man aldrig ska sluta kunna förstora upp. Titta, det där ser ut som det håller på att bli färdigbyggt. Och det ska vara 1937, så det kanske byggdes 36-37 eller något, någonting där. Här är ett hus, det såg ut, det ser ut som det sitter ganska lågt. Och det där är någon slags verksamhet. Och nu kommer vi in på de här små detaljer, kan man se, hemlagade och lite ruffigt där och där. Och där var det nummer 18 som jag sa. Och där, det är arkivgatan där i kvarter Lilla Roby. Och sen runt om hörnet, då var det Brunnsgatan här. Så kommer vi över. Oj, det har man stött upp den här muren så att den inte ramlar ner när man har rivit det här huset som fanns här. Och så var det man, jag vet inte hur stort det är, det perspektivet blir alltid konstigt när man zoomar in så här. Men här är någon slags lada. Eller så. Jag har inte kunnat hitta den. Men det här huset. Kom ihåg nu, det är Brunnsgatan och utanför bilden här borta, det ligger Portarthur. Och här är någon kvinna som stannar upp och pratar med några människor. Och en staket här, staket där. Och det här huset, just här. Och 1937. Det är en boningshus. Så jag tror det var boningshus redan 1860-talet. Men 1812, då var det gamla fattighus. Här. Och det är nummer 4B på Brunnsgatan. Och om man går och tittar, det är en gammal telefonkiosk. Och här, det är Södra Esplanaden, jag tror det är nummer 37 här på hörnet. Men det här, och sen är det någon häck här, en stor häck, eller nej, det går inte. Det är staket här och sen är det en häck som börjar där och går runt bakom. Och allt det här ska vi komma ihåg till senare. Och så det var gamla fattighuset, boningshuset nu och det var nu precis där. Det är parkeringshus här. Det är Port Arthur och det är Brunnsgatan. Ja, då var det slut för denna del. Jaha, just det. Jag slängde in den här, min gamla vän Jutta Nilsson. Jag har en kompis som säger att när han flyttade sin själv bensinmack från Östra Torn, då fanns den här ett tag på något sätt, där parkeringshuset är. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg det.
väldigt snäll man. Han och hans bror hade själv bensinmärk uppe vid Getingevägen väldigt nära Östra Torns by där jag bodde.